Nu befinner vi oss i Stolpaskogen som är Täbys mest centrala skog. Vi inviger en ny del av den här tillgänglighetsanpassade leden som finns i skogen. Ett nätverk av spänger. Så att även rullstolar och folk med rullatorer och sånt ska kunna komma ut i naturen. Tillgänglighetsanpassning, det är att spången är bredare så att man ska känna sig säker när man går. Att det ska finnas räcken och sarger på kanterna utifall man har rullstol så att man inte glider av spången. Stolpaskogen ligger mitt i centrala Täby och är ett väldigt attraktivt skogsområde. Njut av de olika skogsmiljöerna som finns i Stolpaskogen, för det är som en mosaik av olika naturtyper. Sen har vi även Stolpaskogsängen och vindskyddet där det finns möjlighet att grilla. Men det här är ju ett sätt att verkligen göra den här skogen och våra naturområden så tillgängliga som möjligt för alla täbybor. I år är det faktiskt friluftslivets år. Och vad passar då inte bättre än att få till en sån här anpassning så att fler kan komma ut i naturen?